välkomna hit till Cirkus i Stockholm och till årets svenska Melodifestival. De flesta av alla gäster här har redan gått in och satt sig, men vi väntar ännu på några sena gäster som anländer per vit limousin hit till Melodifestivalen. Vilka kan det vara, undrar man ju då. Och det ska vi snart ta reda på. Titta här, Harald Tröjtiger. Hej, hej. Hjärtligt, hjärtligt välkommen. Tackar, tackar, tackar. Hej. Tommy Svensson, hej. Välkommen. Hej, hit. Tack. Kul att vara här. Ja, välkommen. Och Björn Kjellman, välkommen. Tackar. Ja, vi ses senare. Det gör vi. Och titta, titta, är det inte fantastiskt? Även programledarna kommer. Vad bra att ni kunde komma. Välkomna. Välkommen själv. Ja. Ja, ja. Det kanske är bättre om ni... Kan du flytta den? Ja, jag flyttar den sen. Spring in nu. Får jag lov att presentera de osannolika, de otroliga, de olika, de olustiga, de oersättliga, Adde och Claes! Tack, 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 tack. Hej och välkomna hit. Vad himla kul detta ska bli. Alltså. Fruktansvärt kul. Jag ska bara dra med påsen. Ja, du får lägga. Kan du hålla den påsen? Du verkar inte göra så mycket. Så det ska bli vad fina ni är allihopa. Ja, är och du är fin, Claes. Vi har fått en sån fint bälte. Stora och lilla bält kallar vi det för. Ja, vi. Fan, har du inte med på repetitionen där? Och publiken ser fin ut. Titta vad snygga de är. Ja, lite tveksamt där. Men i princip alltså. Jätte... Känner ni varandra allihopa? Ja, lite tveksamt. Men det... Jaså? Ja, du känner varandra. Ja, men det är bra. Det är jättebra. Nej, men det är ju så här. Nu, alla ni som sitter hemma med chips och popcorn och sånt. Ni känner ju varandra med de som sitter runt omkring. Det gör inte alla här. Så jag tänkte att för att vi ska komma lite närmare varandra. Så gör vi så att alla här i publiken reser sig upp. Kan ni göra det? Ja, det kan de. Och så när jag säger till så vänder ni om och hälsar på den som är bakom. Vi gör det nu. Det är underbart. En applåd för publiken. Alltså, det här är ju strålande. Det är underbart. Alltså, ni är en under... Det är fantastiskt bra. Alltså. Ja, det är... Alltså, det är en publik som ligger helt i nivå med våra intellekt. Så det känns ja, underbart. Ja, precis, precis. Nu är det så att nu ska vi gå hit bort, alltså, för nu kommer det en rolig grej. Det här som sitter här, det kallas för en orkester. För de som inte känner till det. De gör det knappt själva, men jag sa till dem strax innan att det är ni som är orkester. Och när de då skulle börja jobba med detta så var det ju så att de la alla instrumenten i en stor hög och så fick de då välja vilket de helst ville spela. Eftersom de tillhör den här klapp- och klang-generationen, de flesta av dem.
Då var det så att det blev, alltså alla fick ju vara sitt instrument, de var jätteglada, de har övat mycket på dem och så. Men alltså han som står längst fram här, han som ser ut som Krutov. Han är längst fram alltså. Det är så, han har ju gått på anabola steroider i 10 år utan att träna, då blir man sån. Men i alla fall så han fick bara tag på en pinne. Och då så var de lite schyssta mot han, så du kan väl stå och vifta med den längst fram där, så du kan vifta lite, men vifta i rätt höjd för du står med rygg åt så det ser lite konstigt ut annars. Så att vi har sagt det till honom, det är helt enkelt så. Sen är ju jättebra på att applådera. Sen sitter det här, alltså två killar, en ser jävligt gammal ut och en ser ut som, ja, sån där pubertetsmögel. Då är det helt enkelt så va, att han som sitter med det långa håret där, han är praoelev. Han spelar inte själv, utan det är hans fru som har spelat in på ett band som han har med sig. Så jag vill bara presentera Anders Berglunds orkester! Ja. Tack, det räcker. Tack, det räcker. Det är fullt. Det är absolut. Nu befinner vi oss på Cirkus. När jag var liten så var jag alltid så besviken när det var från Cirkus på TV. För då trodde jag att nu blir det akrobater och elefanter. Så kom det in en tant och sjöng bara. Och det blir så i år också. Det kommer inte bli några elefanter här. För alla de stora elefanterna har tackat nej att jag var med tyvärr i år. Det är lite pinsamt. Alltså, det har ju varit himla många återbud. Jag vet inte, en var sjuk och en var frisk. Och en ville inte om den skulle vara med, om han skulle vara med. Så att från början hade man velat ha, alltså det blev vi som blev då programledare här. Från början var det Stina Dabrowski och Robert Aschberg som var påtänkta, men så var Aschberg på fel kanal så det gick inte. Och då tog man Lasse Berghagen istället, men då ville inte Stina. Och sen har man ju då föreslagit, det har ju varit en hel rad, det har ju varit Trojtiga, men han ska ju vara i Malmö sen. Ja, det är bara för att han kan engelska, annars hade vi fått det jobbet. Ja. Men alltså sen var det också, det var då Jonas Gardell och Rickard Wolf, men de håller ju på med annat just nu kanske, jag vet inte vad, men i alla fall. Så det blev ingenting där. Och sen har det varit Olsberg och Lönne och allihopa, och det har varit Anna Bok och det har varit Friggebo, men det blev för mycket allsång, så det gick inte heller. Och så Lilli och Sussi. Jo, men de vill ju. Jo, men då tackar orkestern nej, så att det blev det. Ja, just det. Det. Nu tänkte vi så här innan. Detta är ju en Melodifestival trots allt, även om vi helst skulle vilja stå här och prata själva hela tiden. Och nu ringer de ner klagomjorden när jag sa det, men förlåt mig. Men i alla fall, så är det så här att vi har lite balans i programmet, därför att detta är ju ett kommersiellt jippo. Och vi vill gärna, som de gamla fina revolutionärer vi ändå är, för att vi ska kunna se våra revolutionära vänner i ögonen, så vill vi gärna balansera upp programmet lite grann med en liten sång. Sida vid sida, tillsammans hjälpt dem åt. Staten och kapitalet, de sitter i samma båt. Men det är inte de som rosar, svetten lackar. Och piskar som kittlar inte heller. Deras töta nackar. Tack så mycket, tack så ja. Ja. Då kan vi äntligen få komma igång med själva tävlingen. Ja. För detta är ju faktiskt egentligen en tävling. Och det är inte en tävling mellan artister, utan det är en tävling mellan de som har gjort låtarna. Ja. Och de sitter allihopa där borta. Och jag tycker vi ska ge en mycket varm applåd till upphovsmännen och kvinnorna till dessa låtar. De satt inte alls där. Ja, några sitter där. Det är bara Ulf Larsson som sitter där istället. Men min fru dessutom, så jag börjar bli lite, om jag ser lite nervös ut så beror det på att han bara tallar henne på benen eller någonting. Men nu ska vi alltså börja med första låten. Den första låten, den heter Venus Butterfly. Den är skriven, musiken, utav en som heter Lennart Klervall. Texten är skriven av en högst okänd människa vid namn Bert Karlsson. Och de som framför sången heter Angel! Som bestämmer min väg har det jättesvårt. Man drömmer att lyckans mirakel ska sky. Kroppen ska vakna på nytt. Nu hoppas jag på kärlekens nya idé, som för andra så mycket betyder. Nu vet jag vad jag söker, längtar.
pröva vinens butterfly. Vinens butterfly. Kunna explodera, känna kroppen vibrera. Vinens butterfly. Vinens butterfly. Om det finns någonstans så finner jag det. Venus butterfly, vad det är? Har du någon aning om vad det betyder? Ja, det är ju engelska, så Venus det är ju planet, va? Ja. Och butter betyder ju smör och fly betyder gylf. Ja. Planetens smörgylf ungefär. Ja. Så jag förstår att de hade behöll den engelska titeln. Ja, ja, men det är ju jättefint att vi vet bara, för det är inte ja. Alla som kan engelska. Då är det dags för låt nummer 2. Den heter Ingenting går som man vill. Musik och text av Peter Grönvall och Nanne Nordqvist. Och artisten heter Therese Löv.
För att jag ska känna mig helt hemma så måste vi ha en tittartävling. Den ska vi ha nu. Jag kommer visa upp ett föremål. Om ni vet vad det är så ska ni skriva ner det på en lapp. Det ser ut så här. Rätt svar kan ni få i nästa års Melodifestival. Och svaret ska vara oss till handa senast den 15 mars 1993. Adressen är inte så noga för att det är så lång tid. Så det kommer rätt fram ändå. Ni bara skriver Sveriges Television någonting, eller hur? Ja, absolut. Lycka till vill jag också säga, för att det är ju alltid roligt att få på vägen. Nu ska vi se här, ser du. Nu kommer alltså efter två kommer tre i de flesta matematiska system, även i vårt. Än så länge. Nu kommer alltså låt nummer tre, eller melodi nummer tre. Där är både musik och text skriven av en man som heter Niklas Strömstedt. Och den som kommer att framföra låten som heter Imorgon en annan dag, för övrigt glömde jag säga. Den som framför den här sången heter... Ska vi repetera det? Ja, vi gör det. Fattat det. Nu rör kör till det, till. Det fullständigt här. Nu börjar jag från början igen. Alltså, Imorgon en annan dag heter själva sången. Den som har skrivit den heter alltså både musik och text heter Niklas Strömstedt. Och den som framför den heter Christer Björkman. Som jag går till ibland. Tycker om mig, för jag gör vad jag kan. I hennes tystnad finns så mycket jag vill veta. Så jag stannar hela natten, fast vi är som eld och vatten. Som jag aldrig får se. Och sjunger sånger när ingen sitter bredvid. I hennes ögon finns en längtan efter mera. Så jag stannar hela natten, fast vi är som eld och vatten. Så länge hjärtat slår, så länge som på Djurgårdens matcher ungefär. Eller något annat lag, Frölundas. Får jag väl säga också då. Nu ska vi se, allvarligt talat. Jag tänkte jag skulle gå bort och snacka med dem där borta. De där fyra som står ja, där. Ja, jag måste göra det lite, jag, de lite grann. Hela tiden. Allvarligt talat. Jag ställer mig mitten lite grann så här. Ni tillhör ju då kören, som jag förstår. Jag tänkte bara ställa en fråga. Ert yrke är att sjunga. Och då menar jag så här att, och mitt är att prata. Känns det för er
alltså lika svårt att prata som det gör för mig att sjunga? Ja, det är helt rätt. Det är det, ja, men vad bra. Du ser att, ni ser att jag har noter här på mig. Jag skulle bara vilja be er att jag sjung mig. Ja, sjung med, eller sjung där med noterna här om ni vill. Kören, min namn är en stor applåd för kören. Och så är det dags för låt nummer 4 som heter Ingen annan än du. Musik av John Ekedal och Tommy Caso. Text av John Ekedal och artisten heter Anna Nederdal. Jag sökte en längtan och jag letar efter svar. Inom mig finns bara frågor längs en enslig trottoar. Jag reste i tankar genom mil av ensamhet tills jag fann det som jag saknar. Då fantasi blev verklighet. Som en dag står vi du och jag tillsammans och se vindarna vända. Som en dröm tätt in till varandra. Ingen kan skälla min kärlek från mig nu. Ingen annan än du. Så full av förväntan och så full av romantik. Känner luften som vibrerar av en underbar mystik. Hör toner om dig och mig i en vacker harmoni. Jag lockas av din närhet. För mig finns bara vi. Som en dröm står vi du och jag tillsammans och ser vindarna vända. Som en dröm tätt in till varandra. Allvarligt talat, jag vill bara visa mig lite på styva linan för att jag är på att i nästa låt då. Alltså. Så att, jag är väl alltså en av Sveriges bästa karaktärsdansare just nu. Speciellt då dåliga karaktärer. Det passar bra tycker jag med dig att du ska dansa. Satsa på dans. Men har du kunnat vara med i en musikal utan att kunna sjunga så kan du väl satsa på dans utan att kunna dansa. Det passar jättebra. Ska du ha? Du, när jag ser dig vet jag kommer att tänka på ett citat av en fransk filosof som är så här. Fulheten har en fördel framför skönheten. Den består. Ibland säger du så underbara saker. Ja! Tycker jag inte var så mycket att applådera åt faktiskt. Då lägger jag magen på bordet och så presenterar jag nästa sång. Det är då, har vi kommit fram till låt nummer 5.
Den heter Som om himlen brann. Musiken är skriven av Leif Larsson, texten av Jane Larsson, och de som framför den är Lisette och Bissas. De är duktiga på att dansa, Claes. Absolut, jag tycker att de har lärt sig mycket. Mm. Ska vi kika på vad nästa låt kan vara för något? Kan vi göra. Vi får ta det lite lugnt för att de är inte riktigt klara bakom här. Nej. Ta det lite lugnt. Så vi pratar på så länge om någonting. Ja, vad kan vi göra. Helst. Han snurrar sig med fingern då betyder det att vi ska prata på. Så det gör vi. Pratar oavbrutet här faktiskt. Han där. Ja. Utan att egentligen veta vad vi säger, men det har vi ju inte vetat på hela tiden. Utan vi håller på här och talar om olika saker. Hur är vädret här ni bor? Nej, det kan vi komma fram till sen. Det kommer vi till sen. Absolut. Nu tycker jag att det är dags att ge oss... Nej. Nej, vi ska prata på. Det är, alltså... det är en ny lek som är så här. Det kan ni göra allihopa ni som sitter om ni tycker där att... Där hemma man gör så här. Jättebra. När man var lite gjorde man så. Men nu är vi klara. Nu, mina damer och herrar, är det dags för låt nummer 6. Den heter Upp flyger vi upp. Musik och text av Björn Ander Andersson. Och de som framför denna låt, det är inga mindre än Shanes! Vingar har vi alla, fast de inte syns. Och flyga kan vi om vi bara vill. Drömmar har vi alla, som inte alltid ryms.
finns till. Framme vid låt nummer 7. Den heter Långt härifrån. Nu får du ta det lugnt igen. Alltså. Nu leker han snart den leken igen. Alltså han leker fingerleken, ja. Men jag är inne. Var här vi skulle ha haft en lilla debatt, Claes, egentligen om EG. Men vi tyckte jaha. Att det... Ska vi ha den nu, tycker du? Ja, vi har den nu. Vad tycker du om EG, Claes? Jag tycker att EG har väl fått en allt för framträdande... Vad håller du på med nu? Vad sa den? Ja, tyvärr, tiden är ute. Jag tycker du är lik Lill-Marit Bugge, så det var alltså väl ut med en äggklocka. Då ska vi se om vi kan... Ja, har du. Jo, alltså, allvarligt talat så tycker jag väl att oftast direktsändning har en viss tjusning faktiskt. Med detta att man inte har någon aning om vad man ska säga när de gör så här med fingern hela tiden. Det kan ju inte ni se där hemma, men oftast är det väldigt trevligt det här. Alltså, så nu har jag ingen aning. Kan vi börja nu, tror du? Nu kan vi börja. Jo, det är så. Då ska vi se. Då är det alltså låt nummer 7. Den heter Långt härifrån. Musiken är skriven av Py Bäckman och Anders Olausson. Texten är skriven av Py Bäckman. Och den framförs av Py Bäckman. Långt bortom mörka vatten blåser vinden in mot land.
Nu står jag långt härifrån här, mitt uppe i orkestern, i den här delen av orkestern som är liksom den mest anonyma, tycker jag, nämligen blåsar- och stråksektionen. Och jag tränger mig in här bland de absolut vackraste instrumenten, tycker jag. Du spelar trombon, eller hur? Ja. Och jag hörde här av de, du vet, de här gitarrerna framme, de är ju rockmusiker egentligen. De säger så här att ja, man blir rockmusiker för att man imponerar på tjejer väldigt bra då. Hur är det med trombon? Ja, du vet, du sitter här för att vi ser så enormt bra ut. Eller hur, killar? Ja. Gör vi inte det, va? Jaha. Ja. Och här sitter hornet. Du spelar horn? Ja. Hon har sagt att jag får bara ställa frågor som man kan svara ja och nej på. Det är faktiskt det vackraste instrumentet i den här orkestern. Jag tycker att vi kan ge en varm applåd till den mer anonyma delen av orkestern. Stråkarna och blåsarna. Och nu vill jag att ni också applåderar där framme. Claes. Tack. Ja. Harda. Nu ska vi se, nu kommer vi fram till låt nummer 8. Och nu är det så här att den här Melodifestivalen är alltså ett par som har fått med alltså två stycken sånger. Det är Peter Grönvall och Nanne Nordqvist. Och när man hör namnet Nanne, så de som är litterära av oss kanske får en sång i huvudet då. Ni som har varit på bibliotek, jag tänker på den här. Ninna, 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 ninna. Den sången tänker man ju direkt på, men det är för oss som är lite mer som ser på kulturen och sådär på tv. Då ska vi se. Låt nummer 8, den heter Vad som än händer. Den är skriven alltså utav musik, utav Peter Grönvall och Nanne Nordqvist. Text, Ulf Söderberg. Och den framförs utav Maria Rådsten. Ljus som gör natten
Nu vet vi ju att det är väldigt många som sitter och tittar på det här tv-programmet. Och det är dessutom så att vi har placerat ut en tv-kamera någonstans i Sverige. Och därför vill vi nu att alla som tittar på detta program ska släcka ljuset hemma. Kan ni göra det? Alla ni som tittar, släck nu, rusa runt. Ni som har stora hus, penser och sådär, skynda er runt och släcka överallt. Så ska vi strax klippa in kameran så får vi se hur det funkar. Okej, har ni släckt nu? Då klipper vi in vår kamera någonstans i Sverige och det gör vi nu. Ja, det funkade! Ja, oh, vad härligt. Vad härligt. Ja, det känns fint. Eller vad säger du, Harald Treutiger? Ja, vi har visserligen ingen guldtacka i det här programmet, men vi har något annat. Claes, vad har vi? Kom. Kom då, lilla gumman. Kom då. Va? Allvarligt talat. Äntligen fick man någon intelligent person att tala med. Nu har vi visat upp oss. Släng dig i väggen, Harald Treutiger. Ska vi se. Går vi ut igen, så du. Ha? Kom då, gumman, får du. Ja, kom får du då. Ja, det var det. Då är det dags för nästa låt. Det är låt nummer 9. Den heter En enda gång. Musik, Martin Klarman. Text, Hasse Skog. Och artisten, Kiki Danielsson. Växer känslan inom mig, måste finnas här för alltid. Och ett stilla morgonregn faller sakta på de två. Håller dig nära, känner hjärtat slå. Det måste Ja, då har vi kommit fram till
kvällens sista melodi, nämligen låt nummer 10. Kommer ofta efter 9. Och det är bara 10 låtar, så det måste ju vara den blir dessa sista. Då alltså. Så att vad som händer här nu, det är helt enkelt att sången heter Jag kan se en ängel. Den är skriven av Ulf Ekman. Nej, jag bara skojar. Det var ett skämt. Den är absolut inte skriven av Ulf Ekman, utan det är helt enkelt så att den har överhuvudtaget inte, han skulle inte komma på något sånt. Hur skulle ett sånt ollon kunna göra det? Så att, nej då. Så att vad som kommer nu, det är helt enkelt låt nummer 10 som kommer fram. Och det är alltså en sång som heter Jag kan se en ängel. Musik, Johnny Tunqvist. Text, Kai Svenling. Och artister är Lena Paulsson och Vi Sex. Det var alla de 10 tävlingsbidragen och nu börjar 11 jurygrupper runt om i landet sitt hårda arbete för att få fram 5 stycken finalister. De övriga 5 kommer alla på en mycket hedrande 6:e plats. Men de 5 som gått till final, de kommer ni att få höra igen. Och därefter så vidtar då den där himla spännande omröstningen som vi alla väntar på. För att de ska få lite extra tid, juryn, så kommer det att bli aktuellt om en liten stund också. Men vi har som tur är lite tid över. Hur ska vi fylla ut den? Ja, jag vet inte vad vi ska vi... när jag ser alla stå här och jag känner att vad kul det hade varit om man själv hade fått sjunga för en gång. Inga problem, det kan jag lära dig, så du. Jaså? Absolut. Jag har så dålig sångröst, jag är ingen sångare. Behöver inte ha någon sångröst, följ med mig här ska du se, så du. Va? Alltså, man behöver inte ha sångröst
Alltså man behöver ingen sångröst för att sjunga alltså, utan det räcker att man ska, kan jag få påsen där lite grann bara. Alltså det viktiga är liksom inte när man sjunger, alltså att man har sång, kan du ta ner det också för mig, tack. Utan det är hur man ser ut. Det är liksom själva grunden till alltihop, va? Så har jag fel utseende? Ja, du ser totalt fel ut. Du är alldeles för lång till exempel om du sjunker ihop lite grann. Armarna ska gärna vara lika, lite hjulbent, jättebra. Armarna lika långa som benen, det också funkar det alldeles utmärkt. Sen, för att du kommer att se så fruktansvärt tjock ut, så tar du på dig en svart tröja. Så ser du genast mycket smalare ut. Nej, men det kan jag inte. Det gör alla som sjunger. Så. Så, det blir fruktansvärt bra. Slänger man på sig den här på något bra sätt. Ska vi se. Ska vi få på den. Sådär. Sådär. Ser bra ut nu. Ser fruktansvärt bra ut att säcka ihop. Alltså du ska, bröstkorgen ska sitta i magen på det. Ja, det är, ja. Okej, ska jag få nu? Nej. Det viktigaste, absolut viktigaste, det är att man har ett fruktansvärt stort underbett när man sjunger. Jaha. Det är egentligen det som är det absolut viktigaste. Så om du tar lite apelsinskal här och stoppar ner under i underkäken alltså, så kommer det att fungera alldeles utmärkt det här. Jaha. Man ska alltså ha ett enormt underbett, det har alla som sjunger. Ja. Det här. Eller det här inte. Så det här är jättebra, va? Sen säckar du ingen speciell du tänker på den, det ska vara. Nej, det kan vara så här, bara man sjunger. Alltså, de som inte har det, de opererar, det är en plastikkirurg så de får det så här. Ja. För grejen är så här nämligen att tonen den ska vara mellan näsan och underläppen. Ja. Det är väldigt svårt på dig för du har ju mustasch så den kommer att fastna där. Ja, alltså. Men det kan jag ta bort, det är jag kan ta bort den. Ja, men skoja med mig. Jo, det är klart, om du vill det så är det klart jag kan ta bort den. Det är inga problem. Va? Ja. Nej, vad... Jättebra! Ja. Okej. Okay. Det är kanon. Allt för konsten. Lite. Jättebra. Ja. Då ska vi se. Ja. Då ska vi också sjunga en sång. Ja. Då ska vi sjunga en sång och det gör vi väl nu. Ni kan spela vad ni vill. Vi kan allt. Ja. Vad ska jag lägga mustafen? Och så ser du grymt seriös ut nu. Du kan tänka på något fruktansvärt jobbigt som har hänt. Det ska alltså kännas görjobbigt detta. Ja, det känns det också. Du har förlorat en schackmatch precis. Det kan ju vara jobbigt. Vad finns det som är jobbigare? Nu kommer den. No man, no man, man. There will go out by the cube and by. Hej, killar. Hej. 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 Hej! Ja, hej! Hej! Vad smal du har blivit, Claes! Ja, tack ska du ha. Tack för du är också smal. Och för rakvatten ni kör med pomerans? Ja, nej, vi är sponsrade av fruktrådet, förstår du? Men vad gör ni? Ja, när vi bara... Flytta med löje som heter. Ja, precis. Vill du sjunga själv? Du kan få sjunga, det är helt okej. Det lät bekant. Ja, du kan jag tror jag kan en låt. Ja, men sjunga själv då. Tar du med dig det? Jag tar med mig påsen, jag kan ta den över huvudet. Ja, gör det. Claes, vem var det? Vilken fan vet du om? I go on.
jurygrupperna på att rösta för fullt. Och här inne börjar det bli allt mer spännande. Eller vad säger du, Björkman? Och det är jättespännande. Ja. Verkligen. Du har ju varit med förr i Melodifestivalen. Ja, 79 faktiskt. Då var jag med själv. Mm. Men 88 hade jag bara skrivit låten till Tommy Körberg och Stadius. Och då vann du? Ja, och han. Mm. Han vann. Han sjöng hem den. Du, det är väldigt mycket tjejer som är artister här idag. Men du är en av få som har skrivit din låt själv. Ja, det är, kanske, jag vet inte om det är ovanligt på det sättet att tjejer... Ja, de sjunger väl oftare än vad de skriver, förmodligen. Du håller på och forskar om kvinnor och musik. Ja, jag fick ett kulturstipendium, forskningsstipendium, som handlar om då man ska reda ut kvinnors musik om den låter speciell, så att säga, och skiljer sig från männen. Och det gör den ju faktiskt. Och även rollfördelningen är ju kvinnor sjunger, männen skapar, är kreativa, blir producenter och hamnar på skivbolagsstolarna, så att säga. Det är så. Men det är också rätt symptomatiskt för samhället i övrigt. Så att det är inte bara musikbranschen. Och lite symptomatiskt för ikväll. Ja, faktiskt. Det är det. Niklas Strömstedt, håller du med om det? Att det är mest killar som producerar och skriver låtar och tjejerna sjunger? Nej, det håller jag inte med om riktigt. Jag tycker det finns jättemycket bra tjejer som skriver och skapar. Men killarna har vassare armbågar, tror jag. Tjejerna är mer som människor ska vara. Lite försiktiga och inte så framfusiga. Mm. Du har skrivit en låt här ikväll. Hur känns det att stå bredvid och se någon annan framföra sin egen låt? Det är, jag tror att jag är nervösare än Christer. Därför att det är på något sätt sitta och titta på. Det är som att antingen sitta på bänken eller vara skadad i en fotbollsmatch. Om de börjar dribbla i eget straffområde så kan man inte göra något. Liksom. Hur tyckte du att det gick då? Ja, jag tycker att han spelade offensivt och bra. Mm. Varför sjunger du inte själv? Nej, jag tänkte, när Py skrev 88, då sjöng hon inte själv. Och då har man större chans att vinna, kanske. Så att det är väl därför. Ren beräkning. Ja. Nu ska jag gå vidare. Lycka till. Nu ska jag gå vidare och prata med några andra här. Här har vi en debutant, Therese, och en riktig slagerveteran, Kiki. Du har vunnit 2 gånger och du har varit med 8 gånger. Jo. Det här är 100 gånger. Va? Det här är 100 gången. 100 gången. Kan du läsa? Ja, förlåt, har jag läst på fel. Du, Kiki, blir man mer eller mindre nervös med åren när jag man är tror med? Man blir mer nervös. Varför då? Ja, men speciellt, jag har faktiskt lyckats vara frisk varenda gång utom i år. Jag har lite en halsinfektion och näsinfektion, men jag kämpar så att jag kan. Mm. Jag tyckte det gick bra i alla fall. Hittills, får jag säga. Mm, då håller vi tummarna. Therese, tvekade du någonting att vara med i Schlagerfestivalen? Nej, inte alls. Nej. Inte alls. Tyckte du att det var som du hade trott att vara med? Faktiskt ännu roligare och mindre nervös än vad jag trodde. Det var det? Mm. Det kändes bara kul, så att säga. Mm. Vad roligt. Nu ska vi titta tillbaka lite grann och håll utkik inte bara efter Kiki utan även efter Anders Glenmark, Eva Dahlgren, Monica Zetterlund och många av våra andra stora artister. Och nu har också siffrorna kommit in ifrån Stockholmsjuryn och ifrån Malmöjuryn. I Stockholm så bedömdes melodin Underbar så underbar med 18 poäng. Och nu alla Melodifestivalsfantaster, några låtar man minns med förtjusning. April, det gör ingenting att vintern varit svår. April, när du nu till sist slår ut ditt blonda hår. Så finns det de man minns med lite mindre förtjusning. Se hit, vakna upp.
någon att uppföra. Ja, 70-talslooken var ju ball, men här kommer de verkligt glassiga grabbarna. Tycks mig lite av drag. Mindre än drömmen av gröna ängar, vindens lek och en sång. Och så de segrande sångerskorna som for iväg och tävlade för Sverige. Kom ombord. Där ser du vit av snö. Varmigen osedvanlig lurk. Jag är prinsessa, ganska så stiv. Du ger mig bra vibrationer varje gång du tar min hand i din. Och varje gång du vill Vissa bucko i Coca-Cola, spela freestyle med fräck musik. La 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 Högra vidna hon vann med fyra buggar och en bugg och en Coca-Cola. Nu har jag flyttat mig och befinner mig i baren här på Cirkus med Harald Tröjtiger och Tommy Svensson. Två herrar som ska ha hand om varsitt EM lite längre fram. Också Björn Kjellman och Babben Larsson. Skådespelare och Melodifestivalsfanatiker. Eller hur? Ja. Babben, du blev väldigt upprörd över den här kavalkaden. Ja, det blev jag verkligen. Anna Bok ska inte vara med bland de här som vi inte vill minnas med förtjusning. Och Forbes, det är verkligen upprörande. Alltså. Det är en kanonlåt, alltså, den här Beatles. Texten är jättedålig, va? Men låten är ju kanonbra. Du tycker att den borde få upprättelse? Jo, det tycker jag absolut. Jag menar bara det introt liksom. Du håller fullkomligt med där. Vad sa du? Du håller fullkomligt med där. Början och slutet är jättebra. Det mitt emellan är inte så kul, tycker jag. Ja, det är det visst alltså. Och han är så söt, han Peter Forbes. Får jag fråga en sak? Ert enorma intresse för Melodifestivaler, hur kommer det sig? Hur har det börjat? Nej, men sådär. Jag tror lite, eftersom jag är skådis, att det var lite längtan att stå på scenen och att det är mycket. Det är kul. Det hade ju inte varit kul om det inte hade varit tävling. Då kan man lika gärna se på MTV. Ja. Men du ville bli slagerstjärna själv. Ja, ja, det vill jag fortfarande bli. Ja. Jag också. Ja. Skriv låta till oss. Du är ingen, kanske inte någon fanatiker, Harald, men hur tycker du att en bra slagerartist ska vara? Hur en bra slagerartist ska vara? Bred och hjärtlig och uppenbart trivas på scen och uppenbart, jag ska se att artisten har kul. Som till exempel med Lotta Engberg, en mycket bra slagartist, även om hon nu kör dansbandsgrejen. Men hon ser uppriktigt engagerad ut. Ja. Vad säger du, Tommy Svensson, har du några favoriter bland våra slagartister? Ja, jag tycker om Niklas Strömstedt till exempel. Jag tycker han gjorde en fin bit här idag också. Men jag gillar det mesta. Jag vill gärna ha lite fart och fläkt. Och som Harald tycker jag att det är viktigt att man ser att artisten har kul. Det finns ju en klassisk löpsedel varje år efter Slager SM. Hur den har varit liksom. Och det är den här fel låt vann. Men det är ju inte alltid de här låtarna som vinner som blir de riktigt stora hitsen. Vi ska kolla på några låtar som inte har vunnit men som har blivit jättepopulära i alla fall. Lyssna på denna melodi. Vi kan dansa twist när vi hör på menuetten. Så hela fälsen, radion och tvn. Alla mina vänner, alla som jag känner. Hjälp mig nu. Över mina öron, över hela min kropp. Frekvensen som
om igen för Lena Philipsson så har hon blivit tvåa faktiskt flera gånger. Babben, var det några av de här låtarna som du också tycker borde ha vunnit? Nej, ingen. Det är ingen du gillar av de här? Nej. Är det någon av dem som du riktigt ogillar? Symfonin, symfonin. Varför då? Är det schlager det? Visst var det så att du botade en depression en gång med en schlagerfestival? Ja, det stämmer. Det var 89. Det var ett kanonår. Det var då Orup var med och Tommy Nilsson, Lili och Susi. Och en massa, hon på slutet, vad heter hon? Ja, den där. Genom eld, genom vind, genom vatten. Jättebra. Jag ska vandra på mig mot kärleken. Men på vilket sätt botade depressionen då? Ja, jag var deprimerad och då satt jag på schlagerfestivalen, den svenska uttagningen ska det vara. Inte den här stora tycker jag då. Och då blev man på oerhört gott humör. Framförallt av Lili och Susi. Björn, det är ju så här med dig att du kan sjunga alla låtar från alla år någonsin i schlagerfestivalen påstår du. Är det nej, sant? Nej, det har inte nästan alla. Nästan alla? En hel del. Ja, men jag tänkte att jag ska testa dig lite då. Okej, Norges bidrag 1981. 1981. Aldrig i livet har jag tänkt på att rejsa ifrån dig. Aldrig i livet min vän, för jag slår följe med vinden. Vad hette han? Finn Kålvik, han kom sist, han fick inga poäng. Mycket riktigt. Vem vann 1973? 1973. Tu verras, tu te reconnaîtras à chaque instant, dans chaque choix, dans chaque larme. Varifrån var det? Anne-Marie David, Luxemburg. Rätt. Nu har du klarat två av två. Okej. David deltog ett annat år, med vilken låt då? 79, Je suis l'enfant soleil, för Frankrike. Hon sjöng för Luxemburg 73. Ja, vilken placering. Et reviens, je suis l'enfant soleil. Och ska man göra så också, det ska man alltid göra. Det är en viktig gest, hon kom på tredje plats. Du är helt otrolig. Nu tar vi nästa. Hur lät Finlands bidrag samma år, 79? 79. Katson sinen taivan, kähti virtain sua, taas mä byne vaivan, ohja koti mua. Okej, nu tar vi sista frågan. Turkiet 1989. 89. Banabana, banabana, banabudu, banabudu, banabana, banabana. Banamana, banabudu, banabudu, banamana, tostu kärkim, aj, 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 aj. Men hur har du gjort för att lära in alla de här? Intresse. Intresse, ja, intresse. Men du måste verkligen ha pluggat, har du gjort det? Jo, jo, fast sen så tror jag att det funkar lite så att jag behöver inte höra dem riktigt lika många gånger som alla andra. Nej. Är ni inte lite imponerad? Är inte du lite imponerad? Ja, jag är vansinnigt imponerad, alltså. Jag måste säga, han kan redan årets också. Det här året? Han har funkat stycken nu. Det, så är inte jag, utan jag måste se dem på video några gånger innan de fastnar sådär. Ja. Det finns en annan sak med det här med schlagerfestivaler och det är ju det här att egentligen skulle de schlagerlåtar från början säga någonting om det land som de kom ifrån. Så att de svenska skulle liksom säga någonting om Sverige. Men hur har det egentligen blivit med det? Lilla kärna i du huga, svara mig, tycker du? Med style var det, Harald. Ja. Han var väldigt imponerad av Björns, den så liksom, måste vara med. Och så. Av hans kunskaper. Ja, fast jag kan inte säga att det var rätt, va? Ja, men du hävdar det. Det kan jag har verkligen Turkiet, kollat det här. Turkiet, du bara drar till med någonting, icke-dacke-dacke-duck så låter det bra. Du var avundsjuk. Ja, jävligt avundsjuk. Får jag fråga er en sak nu? Finns det någon låt av de här låtarna ikväll som ni tycker är mer svensk än någon annan? Nej. Ingen? Nej, alltså, jag hör dem för första gången nu och då är det precis så som man jämt säger, att man kan inte skilja dem åt. Jag kan inte det.
Så jag kan inte svara på den frågan. Har du någon som du tycker är mer svensk? Jag tyckte det var en del av dem. Den sista, jag kan se en ängel, tyckte jag det kändes svensk. Alltså. På vilket sätt då? Jag vet inte, jag bara hängde med där, texten och melodin och alltihopa. Det stämde rätt bra tycker jag. Nu måste jag fråga er till sist. Ni ska handla om varsitt svenskt stort EM. Vilket är viktigast för Sverige? Ja, det var ju en lätt fråga. Det är klart att fotbolls-EM blir viktigast för Sverige. Det blir ju en jättefest här till sommaren. Vad säger du då, Harald? Ja, det tror jag också. Det är utdraget över längre tid och på så vis så ger det mer PR för Sverige. Och det är ju det som är den viktiga faktorn för Sverige, vad det är för goodwill ute i världen. Okej, nu ska vi faktiskt återvända till kvällens tävling. Det börjar bli väldigt spännande. Juryn är alldeles strax klar. Och nu ska vi titta på en snabb repris av alla låtarna. Ögonblicket här, men ni ska få veta vilken av de här 10 låtarna som ni just har hört i repris som har gått vidare. Vilka 5? Vad sa jag? Vilken sa du? Vilken? Ja, det är lite för tidigt. 3 liter mjölk, 1 liter filmjölk. Nej, det var fälla. Nej, alltså, här har jag kuvertet vi alla drömmer om att få någon gång till våra hem. Det ser ut så här. Det står ingenting på det. Jag vet vad det är i det. Men jag vet inte hur vad det står. Öppnar du då? Ja, hur ska jag öppna detta? Ja. Du har inte fått någon kniv här. Jag har ingen kniv, nej. Jag vet inte vad jag ska använda. Fast föremål. Ta armbågarna. Va? Ta armbågarna, det är väl det vassaste du har. Tack ska du ha. Taskig du är mot mig. När vi precis har börjat andra akten. Nu ska vi se hur det blir. De 5 melodier som har gått vidare.
Det är melodi nummer 3. Imorgon är en annan dag med Christer Björkman. Ja, då ska vi se. Det var ju populärt. Ja då. Det är hans släkt som sitter där. Ja, det är hela släkten som sitter uppe i hörnet där uppe. Hej Christers mamma, hej. Hej. Kul att du kunde komma. Vad ung du ser ut. Då ska vi se. Sen nästa melodi som har gått vidare är melodi nummer 8. Vad som än händer, Maria Rådsten. Nästa melodi är melodi nummer 5. Som om himlen brann, Lisette och Bissas. Nästa låt är melodi nummer 9. En enda gång med Kiki Danielsson. Det är alltid roligt att vara taskig mot kompisar, för det är nämligen en sån som kommer här till mig faktiskt. Jag är inte med i juryn så jag kan ju säga det. Nämligen melodi nummer 7. Långt härifrån, Py Bäckman. Ja, då vet ni vilka 5 låtar som vi strax ska få höra igen. En av dessa kommer bli vinnare och denna låt kommer inte bara att få tävla med de allra bästa låtarna i Europa. Utan den som har vunnit kommer också att få möjlighet att ge sig ut på en resa. Och i år går denna resa till ett ställe som många har velat resa till, men inte alla har fått möjligheten. Någon av dessa 5 kommer få möjligheten att resa till Malmö! Ja, då ska vi se. Då är det vi. Jag tror att det kommer jag bara om mig lite grann. Jag tänkte, herregud vad gör Berglund? Varför viftar han inte med pinnen nu då? Men det är nämligen så att jag ska på en låt här. Det är därför så det blev så här lite fel. Så kan det bli i direktsändning. Alltså låt nummer 3, eller första finallåt. Det är Imorgon är en annan dag. Det är en sång som vi skriver både text och musik utav Niklas Strömstedt. Och artisten som framför den är Christer Björkman. Imorgon är en annan dag.
Christer. Det känns bra nu, förmodar jag. Ja, nu är det skönt. Nu är det gjort. Du är den enda av dem som är i finalen som får resa utomlands om du vinner. Ja, det stämmer. Kan du förklara detta för de nyfikna tittarna? Ja, jag bor i södra Frankrike och får alltså resa lite längre då. Varför bor du där? Vad gör du där? Ja, jag tycker det är väldigt trevligt. Ett bra klimat. Det är fint. Jag har läst att du har jobbat som frisör. Stämmer det? Mm, det har jag gjort det ett tag sedan. Du fick inte lära dig att raka dig där? Grattis, Christer! Ja, vissa jag känner ju fruktansvärt bra på att raka sig av andra sidan, så att du kanske kan lära han efter programmet till slut. Nu är nästa sång i finalomgången här. Det är den som förut heter låt nummer 5. Nu heter den då låt nummer 2. Det är Som om himlen brann. Musik Leif Larsson. Text Jane Larsson. Och artisterna som framför den är Lisette och Bisas. Grattis, grattis, Lisette och Bisas. Ska vi ta fram dig som språkrör för Bisas? Du får pusta lite. Känns det bra? Ja. Det känns bra. Man måste ju börja på något. Vet vad ni pustar? Alltså. Den här konstellationen, Lisette och Bisas, är det någon ny konstellation som kommer att jobba ihop med framöver? Det vet vi inte. Vi gjorde det här för just det här. Då. Så vi får se kanske någon gång. Det vore hemskt kul.
Känns bra än så länge? Känns jättebra. Ni har varit i Malmö en hel del. 5 månader. Ja. Väldigt mycket. Men Lisette, har du varit i Malmö? Ja, förra tisdagen och prova kläder. Okej, okay, då hoppas jag att... Nej, det ska jag inte säga. Jag hoppas ingenting. Vad kul att ni kom så här långt. Tack ska ni ha. Hej. Nej. Å andra sidan, vad det gäller oss kanske det finns mer att hoppas på, vad vet jag. Då ska vi se, då har vi kommit fram till låt nummer 7, som den var alltså i förra omgången. Nu i den här finalomgången är den då låt nummer 3. Det är Långt härifrån. Den är, nu ska vi kolla om de ska ställa sig i ordning, så jag får ta det från början igen. Det är mycket sånt där, ställa in mickar och sånt där. Det händer mycket bakom kamerorna som ni inte har en aning om där hemma. Och inte jag heller, det är därför jag stalkar mig hela tiden. Då ska vi se. Jo, den här sången då som har blivit nummer 3 här, den heter alltså Långt härifrån. Den är skriven musiken av Py Bäckman och Anders Olausson. Texten är skriven av Py Bäckman. Och vem passar då bättre än att framföra den än Py Bäckman? Det här var väl kul? Ja, det var jätteroligt. Ja, sjunger bra ju också. Tack. Fina kläder. Ja, det kan man väl säga. Inga frågor jag har ställt här med andra sidan, så jag är ingen journalist heller, så jag vet inte varför jag står där. Jag tänkte bara fråga så här, vem passar hundarna nu när du är hemma? De är själva, men bara ett litet tag.
Jättebra, för man ska ju inte lämna hundar ensamma länge, för då blir Lili och Susie jättearga på oss. Jag vill bara säga till dig, Py, att det är roligt att du har kommit så här långt, att du har kommit ända fram. Och jag hoppas att det går bra i fortsättningen också, man får inte hoppas något. Men det här var ingen intervju, för jag pratar ju hela tiden, men ha det så bra och grattis och en stor applåd till Py Björkman. Claes, när jag ser dig intervjuer så tänker jag på en sak som jag hörde Harald Treutiger säga, nämligen att det är bättre att ha en journalist som programledare än en megastar. Tack så mycket, Harald. Nu är det dags för nästa låt. Det är alltså den som tidigare hette låt nummer 8. Vad som än händer. Och nu heter den låt nummer 4. Vi kan fortfarande låt nummer 8. Vad som än händer. Musik, Peter Grönvall och Nanne Nordqvist. Text, Ulf Söderberg. Och artisten är Maria Rådsten. Maria, nu är du nervös när du ska få prata. Ja. Vad liten du är. Ja. Du behöver inga svarta kläder om jag säger så. Nej, precis. Nej. Jag glömmer att ta bort mikrofonen till dig också. Ja. Det är det svåraste vi inte har. Du, det är nog många som inte har talat om dig tidigare. Kan du presentera dig själv? Ja, Maria Rådsten heter jag. Vad vill du ha med? Vad har du gjort innan? Oj, jag är med i Peter och Nannes grupp som heter One More Time. Och heter tidigare Pires Popsgård, gjorde väl en hel del. Och sen är jag med en grupp som heter Kaosorkestern, som bland annat har varit på Tirol med Lorrygänget ett år. Jobbar lite med Lasse Brandeby, Kurt Olsson. En mycket rutinerad debutant, för du är debutant här. Ja, det är jag. Tack, kul att du kom så här långt. Mer hoppas jag inte.
Ja. Gud. Alltså, Adde, ja. det märks liksom att du har varit med till det här familjeprogram på TV. Du är så liksom käck och trevlig och kan ställa frågor och sånt där. Det Tack. Måste jag säga. Du är Tack. Den snällaste stand-up-kong. Nej, vad skojar. Det är du inte alls. Du är jätteelak när du vill. Nu ska vi se. Då är vi alltså framme vid finalomgångens sista melodi. Alltså den som förut heter låt 9. Nu heter den låt 5 om jag får bestämma. Den heter En enda gång. Musik Martin Klaman. Text Hasse Skog. Och artist Kiki Danielsson. Varje gång jag ser på dig växer känslan inom mig. Måste finnas här för alltid. Innan sommar äter dig finns det ännu tid för mig att hålla dig nära, känna hjärtat slå. Då vill jag finnas här för dig. Ge mig en kris. Kära du, det var väl härligt att det blev en skåning i finalen också. Ja, det tyckte jag med. Säger hon på småländska. Du, jag har hört att när du var med första gången så lovade du att du skulle bara vara med en enda gång. Nu är du med för sjunde gången. Kan du förklara detta? Ja, man kan ju ändra sig. Det är rätt. Tydligen gav den här låten bra vibrationer. Kul att du är här. Gå nu ut och vänta så får vi se hur det blir i omröstningen. Och nu är vi tillbaka där vi var en stund sedan, trodde vi. Men nu är vi här. Nu är det som sagt den här resan som en av de här fem ska få göra till den här staden. Och vi vill gärna att ni ska få chans att få stifta bekantskap med den stad som är final i den europeiska finalen.
nämligen staden Malmö. Välkommen till Malmö. Staden som aldrig sover. En modern storstad med anor i det förflutna. Välkomna till Malmö, Sveriges fönster mot det nya Europa. Planet till Malmö inställt på grund av dimma. Flygbåten till Malmö inställt på grund av dimma. Malmö, staden med de täta kommunikationerna med omvärlden. Malmö, resmålet för folk med smak och pretensioner. Malmö, industristaden med en expansiv stor industri. Malmö, utbildningsstaden för gammal och ung. Malmö, idrottsstaden med de många idrottsevenemangen av hög klass inför en alltid lika entusiastisk publik. Malmö, kulturstaden med ett rikt nöjesliv och ett nattliv som ger smak av den stora världen. Malmö, matstaden. Malmö, de stora evenemangens stad. Välkommen till Malmö, staden som aldrig sover. Ja, hörni, nej. Nu närmar vi oss faktiskt den verkliga höjdpunkten på kvällen. Vi ska alldeles strax be att få presentera kvällens verkliga huvudrollsinnehavare. Tack ska du ha. Claes, jag alltså, tänker... Förlåt mig. Just det. Ja, nej, jag stod och tänkte på annat. Nej, men nu kommer alltså det som vi alla har väntat på, eller det som är det spännande. Vi älskar ju tävlingar i det här landet. Nämligen, mina damer och herrar, låt mig få presentera... Resultattavlan! Men för att den här tavlan ska kunna fungera i detta teknikens tidvarv så måste det komma fram en liten gubbe och sätta i en sladd. Och nu kommer han, sladdisättaren, kvällens egentliga huvudrollsinnehavare, Mats Gravström. En varm applåd för Mats. Ni ser att tavlan funkar inte. Inte nu. Inte nu. Inte nu. Inte nu, men nu! Där kom den! Där kom den! Och mina damer och herrar, representerar Sverige. Så. Ja, men du får lära spela, just det. Ska vi se. Så, jättebra spelat, Anders. Skitbra. Jag ska bara ha mina papper. Mycket inom tv. Nu kommer alltså... Hallå, Krille. Kul att du... Hej själv, du. Yes, han har varit på Rapport också som sån här, så han kan detta. Jo då, nu ska vi alltså då ringa och se om det fungerar. Teknikens under, blixtar och dunder. Det fick jag till det här. Jag tänker nämligen anropa Luleå och Anita Lovén. Är du med oss? Ja, visst är det. Ja, men vad härligt att höra din röst. Hej, hej. Hej på dig själv. Ja, du Anita. Vi ska börja här lite grann därför att vi tycker att vädret ofta är fruktansvärt dåligt. Det blir aldrig det väder de säger. Därför tänkte jag bara fråga, vad har ni för väder där du bor i Luleå? Idag har vi haft en fin dag med ny vit snö. Ny vit snö? Ja. Det var väl roligt?
Grattis till er. Nu ska vi se. Anita, ni har inte haft lite blixtar också, för att vi har inte bara snö. Nej. Utan vi... Det var svårt att få fram snö. Trots att jag är med i programmet. Då ska vi se. Ja. Nej, den bara kom spontant. Då ska vi se, Anita. Vi röstar nu, va? Då ska vi se då. Melodi nummer 5 har fått 1 poäng. Melodi nummer 5, 1 poäng. Melodi nummer 7, 2 poäng. Melodi nummer 7, 2 poäng. Melodi nummer 3, 4 poäng. Melodi nummer 3, 4 poäng. Melodi nummer 8, 6 poäng. Melodi nummer 8, 6 poäng. Och melodi nummer 9, 8 poäng. Melodi nummer 9, 8 poäng. Tack så mycket, Luleå. Tack. Och därefter så anropar vi Umeå. Göran Zachary, är du där? Ja, jag är här. Hej Göran, hur är vädret i Umeå? Ja, vi har fått minst lika mycket snö som Luleå, tror jag. Och minst lika vit också. Vad härligt att höra. Då sätter vi upp den på väderkarta. Göran, ni har röstat också, hoppas jag. Ja, det har vi gjort. Vill du vara snäll och läsa upp era resultatet av er röstning? Det ser ut så här från Umeå. Melodi nummer 7, 1 poäng. Melodi nummer 7, 1 poäng. Melodi nummer 9, 2 poäng. Melodi nummer 9, 2 poäng. Melodi nummer 3, 4 poäng. Melodi nummer 3, 4 poäng. Melodi nummer 8, 6 poäng. Melodi nummer 8, 6 poäng. Och melodi nummer 5, 8 poäng. Melodi nummer 5, 8 poäng. Tack så mycket, Göran. Tack. Då ska vi se, då anropar jag Sundsvall och Marita Selin. Hej du, här är vi. Hej du glade. Då tänkte vi börja direkt. Vi går direkt på det som alla undrar över här och är hemma i stugorna. Hur är vädret i Sundsvall? Vi har ju suttit inomhus hela dagen, så hur ska vi kunna veta det? Ja, hur skulle du kunna ingen veta? Ingen aning. Sätt dit lite regn. Sätt lite regn? Ja, gör det. Du känner dig sån idag kanske? Nej, inte riktigt, men ändå. Ja, regn kan ju vara kul. Man blir ju blöt om inte annat. Ja, precis. Ja, då ska men vi se. Men sen måste jag få säga så här. Ja. Att vi i Sundsvallsjuryn, vi var ju oroliga hur ni skulle kunna fixa det här. Ja. Men ni har faktiskt fått högsta poäng. Tack så mycket, Sundsvall. Tack. Tack. Gulligull. Ja. Det ska det vara. Marita, ska vi se då. Vi skickar den där 1000-lappen på posten. Jag tänkte väl det. Tack. Ska vi då rösta? Då tar vi så här då. Melodi nummer 7. De får 1 poäng. Melodi nummer 7, 1 poäng. Melodi nummer 8 får 2 poäng. Melodi nummer 8, 2 poäng. Melodi nummer 3 får 4 poäng. Melodi nummer 3, 4 poäng. Och melodi nummer 9, de får 6 poäng. Melodi nummer 9, 6 poäng. Och slutligen då nummer 5 som får 8 poäng. Melodi nummer 5, 8 poäng. Tack så mycket, Sundsvall. Det är lika spännande varenda gång. Just nu är det låt nummer 5, Som om himlen brann, som är ledningen. Men vi har mycket kvar. Nu anropar vi istället Falun och Arne Jakobsson. Hallå du. Hallå du, Arne. Hur har ni det med vädret i Falun? Det har ju varit himla mycket snack om dalavädret. Du. Här är strålade tider. Härlig tid. Jaha. Jakttid. Det har vräkt ner snö, så vi har 1,5 centimeter. Gud, vad mycket snö. Men det har tryckts ihop, så att nu kan man säga att det är packat och klart. Oj. Men du, vilken dålig timing att få snö nu, va? Nej, men det ligger kvar till nästa år, så det är ingen fara. Jag tror det. Ni har röstat också i Falun. Ja, men innan vi kommer till röstresultaten måste jag säga att Sundsvall hade ju ingen smak. Högsta poängen måste ju vara orkestern där nere. Ja, då. Vi ser. Tack, Anders. Check. Arne, du har satt igång enorma rörelser här bakom mig. Men vi måste gå på röstningen, Arne. Vi kan inte hålla på så här. Here are the results from the Falujuryn. Thank you. Melodi nummer 8, 1 poäng. Melodi nummer 8, 1 poäng. Melodi nummer 5, 2 poäng.
Melodi nummer 5, 2 poäng översätter jag det till. Melodi nummer 7, 4 points. Melodi nummer 7, 4 poäng. Melodi nummer 3, 6 poäng. Melodi nummer 3, 6 poäng. Och melodi nummer 9, 8 poäng. Melodi nummer 9, 8 poäng. Tack så mycket, Arne. Hej då. Ja, då ska vi se. Då anropar jag om allting fungerar. Örebro. Örebro, hallå. Ja, du. Här finns vi. Där finns ni. Jajamän. Örebro. Och där är då vädret, tycker du? Ja, det är mörkt. Ja, det kan jag förstå. Och det är månklart, tror jag. Är det månklart? Ja. Där sätter du oss på pottan verkligen, för vi har bara sig månar eller klart väder här. Utan vi har som symboler. Om man säger under dagen, hur var det då? Då var det grått. Då var det grått. Men då sätter du lite grått där, Adde. Ja, vi sätter lite grått. Jag ställer mig i vägen. Men man kan säga så här, i mörker är alla katter grå, eller hur? Jo. Men du är ju ingen katt. Inte jag? Nej. Eller kanske du är. Hur vet du det? Nej, det vet jag inte. Jag bara utgår från att du är det. Nu ska vi se, hur har ni röstat i Örebro då? Jo, det har vi röstat så här, förstår du. Att melodi nummer 7 har vi gett en poäng. Melodi nummer 7, en poäng. Melodi nummer 9, 2 poäng. Melodi nummer 9, 2 poäng. Melodi nummer 8, 4 poäng. Melodi nummer 8, 4 poäng. Melodi nummer 3, 6 poäng. Melodi nummer 3, 6 poäng. Och melodi nummer 5, 8 poäng. Och melodi nummer 5, 8 poäng. Tack så mycket, Örebro. Tack ska du ha. Och då skyndar vi vidare till Karlstad och Ulf Schenkmanis. Ja, men det var väl bra att du hörde av dig. Ja, hur är vädret i Karlstad? Jo, det är fint. Sol förstås. Vad trodde förstås. Du? Förstås. Jag tog det för givet. Jag hade redan satt upp den. Ja, det var bra det. Vad har ni kommit fram till när ni har röstat? Jo, att melodi nummer 7 ska ha en poäng. Melodi nummer 7, en poäng. Melodi nummer 9, 2 poäng. Melodi nummer 9, 2 poäng. Och melodi nummer 5, 4 poäng. Melodi nummer 5, 4 poäng. Och melodi nummer 3, 6 poäng. Melodi nummer 3, 6 poäng. Och så melodi nummer 8, 8 poäng. Melodi nummer 8, 8 poäng. Tack så mycket, Ulf. Tack ska du ha. Ja, då ska jag anropa min hemstad Göteborg. Hallå, hallå Göteborg, hör ni mig? Ja, här är Gösta Hansson i Göteborg. Är det Gösta Hansson i Göteborg? Hej på dig, Gösta. Hej du, Claes. Du, Göteborg har väl som vanligt dimma, eller? Nej, du. Ja, vad det är nu vet jag inte, men vi har haft en strålande solig dag. Så att du har sparat en sol, hoppas jag. Ja då, det lät som en slager, en strålande sol idag. Ja, minsann. Ja du Gösta, vi drar på direkt här och frågar hur ni har röstat. Det är så här från Göteborgsjuryn. Melodi nummer 9 får en poäng. Melodi nummer 9, en poäng. Melodi nummer 8, 2 poäng. Melodi nummer 8, 2 poäng. Melodi nummer 5, 4 poäng. Melodi nummer 5, 4 poäng. Melodi nummer 7, 6 poäng. Melodi nummer 7, 6 poäng. Och melodi nummer 3, 8 poäng. Melodi nummer 3, 8 poäng. Tack så mycket, Göteborg. Tack. Ja, som ni säger så blinkade rött. 38 poäng på låt nummer 3. Imorgon är en annan dag och Christer Björkmans släkt har inte gått hem ännu. Absolut inte. Nu så vänder jag mig till Malmö och Bo Thorin. Ja, här är Malmö och Bo Thorin. Vi tackar speciellt för den smickrande beskrivningen av Malmö. Tack. Det kom från en riktig skåning, hörde jag på dialekten. Tack. Du, Bo, vad har ni kommit fram till i er röstning? Ska vi inte ta vädret först? Ja, precis. Oh, det var glad att du var på alerten. Jag var inte helt bort detta. Ja, för en vecka sedan kunde jag ha haft en. Då hade vi strålande vårväder här. Nu kan jag ta om för här. Det är ett rent helvete här nu. Nej, men, usch! Vad, säger du? Vad säger du? Det är storm och täta snöbyar. Ja, yes. Men då får du en sån här i regn egentligen. Men vi säger att det är lite tätt regn. Då säger vi det. Då tar vi rösterna. Ja, det gör vi absolut. Melodi nummer 9 har fått en poäng. Melodi nummer 9, en poäng. Melodi nummer 7, 2 poäng.
Melodi nummer 7, 2 poäng. Melodi nummer 8, 4 poäng. Melodi nummer 8, 4 poäng. Melodi nummer 3, 6 poäng. Melodi nummer 3, 6 poäng. Och melodi nummer 5, 8 poäng. Melodi nummer 5, 8 poäng. Tack så mycket, Bo. Tack. Hej då. Hej. Ja, då hastar vi vidare till Växjö och Jan Palm. Hej Cirkus, här är Janne Palm i Växjö. Hej. Vädret, hur tycker du att det har varit idag? Vi kör det hela tiden. Ja, vi har haft strålande solsken hela dagen. Men nu mot kvällningen så har vi fått en förfärlig massa export från Skåne. Det har snöat och snöar lite grann nu. Har du? Det där är väl lite svårt att beskriva i så små, men du har fixat det. Ja, det är jättebra. Jag vill bara säga det också, att den snön som finns utanför, den har smultit ner i en liten kosmopöl. Oj, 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 oj. Jag säger då det vad ni kan få till det i Växjö. Ja du, då ska vi se om ni kan rösta också. Här kommer våra röster från Växjö. Melodi nummer 9, 1 poäng. Melodi nummer 9, 1 poäng. Melodi nummer 8, 2 poäng. Melodi nummer 8, 2 poäng. Melodi nummer 5, 4 poäng. Melodi nummer 5, 4 poäng. Melodi nummer 7, 6 poäng. Melodi nummer 7, 6 poäng. Och melodi nummer 3, 8 poäng. Melodi nummer 3, 8 poäng. Japp, tack så mycket Växjö, tack. Ja, spänningen är nu olidlig när vi beger oss till Norrköping och Lars Ture i Ljungdal. Hallå? Hallå, hallå, ja. Och hur är vädret i vädrets hemstad Norrköping? Det är bara bra. Alltså? Har du några snöflingor kvar så sätt dem över Norrköping. Ska vi väl ordna? Ja, vi ska se vad vi kan hitta. Under tiden som Claes letar upp snöflingor, vad har ni kommit fram till när ni har röstat i Norrköping? Jo, följande. Melodi nummer 9 får 1 poäng. Melodi nummer 9, 1 poäng. Melodi nummer 8, 2 poäng. Melodi nummer 8, 2 poäng. Melodi nummer 5, 4 poäng. Melodi nummer 5, 4 poäng. Melodi nummer 3, 6 poäng. Melodi nummer 3, 6 poäng. Och melodi nummer 7 får 8 poäng. Melodi nummer 7, 8 poäng. Tack så mycket, Lars Ture. Hej då. Hej då. Hej då. Nu ska vi se, då har vi bara ett röstområde kvar. Bara ett socialdistrikt kvar, om man säger så. Det är nämligen Stockholm, och vi ser här då att den som leder, det är melodi nummer 3, alltså Imorgon är en annan dag, tätt följd av Som om himlen brann. Och vi kan väl utan att förhäva oss säga att det är mellan dessa två melodier det nu står, om jag inte har räknat alldeles fel. Ja, då ska vi se, då har vi kommit till socialdistrikt 4, nämligen Stockholm. Är ni med oss, Marianne Anderberg? Tack för det. Tack. Här är Stockholm. Ja. Och jag måste säga, som sista jury så är det en rysare. Det är en rysare, ja. Ja. Men du, hur är vädret i Stockholm? Ja, har du en sol kvar? Ja då. För det var sol på dagen idag. Jaså? Jaså? Det var det inte här, men det... Jo, ja, du. Ja. Var det det? Ja, lokalt. Ja. Lokalt över tv-huset, ja. Som alltid. Som alltid, hängde en liten sol där. Men det var väl roligt. Då var ni väl glada att checka och röstade bra också? Om. Ja. Här är då våra röster. Jättebra. Melodi nummer 7, 1 poäng. Melodi nummer 7, 1 poäng. Melodi nummer 9, 2 poäng. Melodi nummer 9, 2 poäng. Melodi nummer 8, 4 poäng. Melodi nummer 8, 4 poäng. Melodi nummer 3, 6 poäng. Melodi nummer 3, 6 poäng. Och melodi nummer 5, 8 poäng. Melodi nummer 5, 8 poäng. Tack Stockholm! Tack för det. Och vi har fått en vinnare! Imorgon en annan dag! Och Mr. Björkman!
Christer! Christer! Var är du? Får vi se, han är på väg ner här nu. Ja. Christer, Christer! Ah! Där, Christer! Grattis! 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 Ja. Christer, jag kan säga så mycket att här på Cirkus är du en väldigt populär segare. Trevligt, kanon. Det blir en utlandsresa. Det blir det, ja. Ja. Det känns ganska bra, va? Det är dyrt för Sveriges Radio. Ja, vi har nog råd. Vi ska nog fixa en rakning till dig också tills dess, det tror jag. Ja. Oh, fan att jag inte sjöng själv. Niklas Strömstedt. Grattis. Grattis. Och här kommer blommor. Kommer här. Här kommer blommorna. Blommorna. Kommer blommor. Och blomsterflickan. Ja. Väldigt kul. Blommor. De är riktiga. Så jag tycker vi kan ge kören här bakom också. Eller gruppmedlemmarna här bakom en stor applåd också. De har gjort fantastiskt jobb där bak. Ja. Vad jag kan komma ihåg när jag har sett Melodifestivalen på tv, det är väl att man sjunger om den här vinnarlåten. Så vill inte du vill säga någonting här? Nej, jag har inte så mycket mer att säga. Niklas, vill du säga någonting? Det är faktiskt du som har gjort låten. Den är bra. Tack så mycket! Ja då, du kan få hela lyckan. Och då är det i det närmaste slut här ifrån Cirkus. Du vill säga någonting mer, förlåt. Jag tycker vi ska ha en fjärde mic åt kompositören så han kan vara med och köra. Jag är med på... Ja, men du kan ta den här. Ta den. Ta den. Det är jättebra. Det är nästan slut här från Cirkus. Tack ska ni ha. Det var kul att ni tittade, alla ni som har tittat. Och grattis till segraren och Anders. Varsågod, här kommer segerlåten imorgon en annan dag. En flicka som jag går till ibland. Hon tycker om mig för jag gör vad jag kan. I hennes tystnad finns så mycket jag vill veta. Så jag stannar hela natten fast vi är som eld och vatten. Så länge hjärtat slår som jag aldrig får se. Och sjunger sånger när ingen sitter bredvid. I hennes ögon finns en längtan efter mera. Så jag stannar hela natten fast vi är som eld och vatten. Så länge hjärtat slår. Good night.